Det som sedan hände var att räntorna började stiga och subprime-låntagarna hade inte råd att betala sina lån. I samma veva sjönk också bostädernas värde. Det här ledde till att bankerna tog husen när lånen inte kunde betalas. Och då sjönk bostädernas värde ännu mera. Och på det här sättet sprack bostadsbubblan. Det värdepapper där bolånen, subprime-lånen, ingick sjönk förstås också i värde när bostäderna sjönk i värde och när lånen inte kunde betalas. Ser vi först till räntorna så märker vi att Federal Reserves egen ränta stiger faktiskt från 1% upp till över 5% mellan 2003 och 2006. Ettårsräntorna stiger förstås enligt Federal Reserves ränta och femårsräntorna stiger och naturligtvis också 30 års fasta ränta. När vi ser att räntorna stiger så kan vi anta att inflationen också stigit eftersom staten uppenbarligen vill minska låntagningen och dra bort valuta från marknaden. I den här bilden så ser vi vad som hänt sedan 1980-talet fram till 2008. Och här hittar vi inflationen och vi ser att inflationen ökat. Vi hittar också subprime-låntagarna. Vi hittar vanliga låntagare som är tvungna att ha en säkerhet för sina lån. På 1980-talet finns det inga subprime-låntagare. På 1990-talet finns det redan 4 miljoner. Och det ökar fram till 2008. Vi ser att bostädernas pris stiger. På 1980-talet så betalar du kring 100 000 dollar för din bostad. Men 2005-2007 betalar du över 200 000 dollar. Vi talar alltså om en 100-procentig ökning i pris. Och det här är verkligen en stor förändring. Det berättar hur överdimensionerade priserna var. Dessutom ser vi att 2008 blir det mer och mer aktuellt att bankerna tar över lån när människor inte har råd att betala lånen.